Ja, Patrik Fernlund kommer till vinna cirkeln efter att ha vunnit lopp 10 då. Custom-serien med Honey Adore. Grattis. Tack. Segerviss över mållinjen. Jag tyckte jag var först. Wester tyckte också det. Men jag hade lite rulligt sista biten så jag vågade inte släppa om. Jag kände väl att vi tyckte höll oss först i alla fall. Hur är det att köra de där upploppen? Ja, häftigt. Jag gör det ju nästan aldrig längre. Så det är ju kul också när man känner i sista svängen man har mycket att åka med. Och Rejo och Pernilla hade ställt ordning fint. Så det var mest för mig att åka med, tyckte jag. Vad är det som gör att det är så sällan numera? Tredje loppet i år bara? Nej, men jag tycker det är roligare och jag jobbar mycket först och sen hjälper jag Jasmin på hemmaplan och så har vi en underbar dotter hemma som får mycket av pappatiden så att det här är kul när Rejo som jag känner också sätter upp mig men jag tycker inte det är så kul att åka och köra lopp längre. Men när det går så här så är det roligt? Ja, jättekul och framförallt för Rejo också. Han har väl aldrig anmält amatörlopp. Rejo känner jag ju sedan julmyratiden väl och nej, det var kul att de hade hästen i ordning. Rejo är duktig och Pernilla också. Jag menar det, och när man tittar sen då på hästen och den rad som hästen har så var det här första segern i 23 starten. Har du pejl på det? Ja, jag hade det, men jag har sett att de mött bra hästar hela tiden så hon var väldigt värd seger så jag tänkte över mål. Det är ju tusan om inte vi vann nu då, men hon var väl värd segern när de skrapade ihop till. Gjut kvällen, stort grattis Patrik. Ja, stort tack Peter.